Jag tycker att säga det först innan jag går in till liksom, hjälp Alexander och hjälp. Förlåt att jag... så här, förlåt. Jag avbryter min vlogg där. Det är bara för min mamma ringde mig mitt i allt. Så här att innan jag säger någonting till er så måste jag gå ut igen till de andra och säga att det är falukorv i ugn med pasta och sallad. Så vanligt som jag gör till maten. Men jag kommer göra två portioner kommer göra. Men jag kommer göra matlåda av den ena. För det är bara att det är höstlov. Alltså det är höstlov nu på onsdag när jag är. Nästa vecka från vippen. Så det är därför egentligen. Så jag är hemma så vanligt nästa vecka. Bara hemma. Men jag går till jobbet som vanligt. Det gör jag ju som vanligt. Jag går till jobbet som vanligt. Till Ica och sådär. Som vanligt. Men det är ju vipp. Jag kommer hem efter Ica. Så är jag hemma hela dagen. Och tar lugnt. Jag kanske åker iväg. Nej, inte alls det. Jag kanske inte åker iväg kanske. Men jag vill se tänkte, vad jag gör nästa vecka. Men däremot ska jag äta min matråd i alla fall. Det ska jag ha som lunch. Det ska jag göra bara att göra. Men däremot ska jag. Däremot kanske inte säker vad jag gör. Men kanske åker iväg. Och kanske gå promenad. Kanske sånt typ sådär. Du kanske jag tänker på den här krogen då. Kanske. Men lovar inget. Eller jag ser på någonting. Vi får se tänkte, typ, vad jag gör nästa vecka på onsdagen. Men däremot ska jag kanske åka till Lerum, kanske ha fika, däremot. Det kanske jag gör. På kaffedroppet eller ledig höst. Eller någonting. Vi får se. Men jag kom på nu precis det. Jag sa visst åka till Lerum nästa vecka på onsdag. För då ska jag fika och vata igen. Men inte på kaffedroppet utan på ledig höst istället. Så är det. Så då ska jag ta bussen ner, har tänkt. Till er station så vanligt. Men och kommer hem så vanligt efter det. Men annars är det så vanligt. Faktiskt. Så det är ingen vipp då. Men idag. Jag menar imorgon är det vipp. Igen. För det är nämligen. Jag kan kolla. Gör det ljuset så. Ja. Det är ljus i sockslycke, faktiskt är det nu på onsdag, imorgon. Faktiskt. Men däremot måste, innan jag säger någonting till er. Till det här låg är för det som jag sa förut faktiskt. Om det är att det är faktiskt någon som berättade förut här. Att jag och pappa hade corona. För att jag säger det, men det är faktiskt sant, för jag mår inte alls bra. Jag mår skit, jag... Det där. Faktiskt, men jag till och med åkt till sjukhus bland annat tre gånger. Och sen har jag med Tinder också då i sig. Men jag orkade det då och jag sov väldigt mycket på pappa sig. Faktiskt, jag pratade fel ord hela tiden. Fel namn och allting. Och så är det andra grejer som inte fattar vad det är. Och det blir ett kaos för mig att tindra där. Och så kan jag inte äta heller. För jag hade träffat min smaklökar. Så det gick ju inte. Jag gick ju sådär. Då är det bara för att jag fick. Det var någon på Friskis som hade fått corona innan. Så jag blev smittad av det. Så därför egentligen. Men det var inte jag här då. Men. Så det var ju väldigt skönt. Jag borde. Inte här då faktiskt. Det gjorde inte jag då. Men som tur var. Det var 2020 det var. Så det, jag var inte ensam med det. För min pappa. Han är också det då. Det är samma sak som jag hade. Men jag var det som var värsta faktiskt. Jag kunde göra någonting. Min Tindra, alltså min älskling. Trodde att jag skulle dö. Till och med. Så kraftigt tyckte hon att det var. Hon trodde att jag skulle dö verkligen. Men det gjorde inte jag. Hon trodde det, för hon var så lilla orolig över mig. Så det var egentligen. Så var det faktiskt. Men är det jag som mår mycket bättre? Jag mår jättebra. Jag kan göra vad jag vill. Alla spelningar, alla
Som jag nämnde innan, jag säger istället för dig den här gången. Så sen säger jag nu. Jag kollar innan, det är borta och det hör till. Det jag håller på med, det hör till också. Precis. Först passa. Det är i alla fall, det kan jag säga. Sen så mycket. Men jag fattar en massa saker ändå. Och det är olika saker som jag gör. Alltså det är faktiskt sant faktiskt. För att, men alltså, det är just skönt faktiskt. För att alla, det spelar med vem det är med, alltså alla. Spelar tillbaka och faktiskt även för Viktor och Gustav Noréns del, Rangdals del, Kasper och Kim och Tommy och Lasseman från Arvingarna bland annat. Deras spel jag tillbaka igen. Så allt, av min aktivitet, jag var tillbaka. Allt. Det är jätteskönt faktiskt. Det känns så otroligt bra. Och jag gör massor av saker som vi nu tror sig annars ska jag. Jag och min älskling Tindra till träffetansen i Kungälv igen. Bland annat till exempel. Och så åker vi hem 9. Vi åker inte tillsammans, men vi åker med varsin personal dit. Men däremot åker vi samma tid. Samma tid däremot. För att åka hem. För att Tindra ska upp tidigt på fredagen. För att hon ska nämligen träna inför alltså in Marzani som vanligt fast i Levens arena, och då ska jag också få sina matchkläder då sedan också, så jag bara så jag hoppas att hon får den här gången. Hon fick inte den här sist, hon missade den till och med i fredags faktiskt, som var lite udda faktiskt, lite oväntat, men nu på fredag så ska jag gå till fall till Levens arena och träna inför innebandycupen. Så nu är jag innebandy, alltså så här nu, innebandy kuppen faktiskt är nu på lördag faktiskt, och jag har bestämt att åka dit och kolla på, för bara för att Tina sa att hon behöver det, hon vill ha mer stöd utav mig, och sa också att jag vill inte så komma Victoria, för det betyder allt, sa hon. Så jag kommer ändå dit ändå för att kolla, för jag har bestämt att jag ska göra det. Och det ska jag också göra till och med. Som ni ser bakom mig. Där. Alltså. Här. Så är det min solfjäder. Som jag köpte i Wien i Österrike. Faktiskt. Jag dricker inte vin. Det gör inte jag. Nej. Men det var min mormor. För jag gör det däremot. På tal om det. Men så långt är om det ändå. Faktiskt. Det ser jag här nu. Victorias mormor och morfar dricker vin. Ibland i fredag. Ja, ungefär så. De gör ju det någon ibland. Så kan jag säga egentligen. Men nu, Victorias mormor och morfar dricker vin någon gång ibland. Minns inte det loggen. Det var så faktiskt. För de gör ju det ibland. Det vet jag ju redan. Jag har sett det. Men som sagt. Så du ser så på mig. Så jag är i min nya klänning. Vad tycker ni? Nu håller jag på med klänga här nu. Är det fin? Jag bara, är det fin? Men det är jätteskönt faktiskt. Mamma har kort av det. Lidia har varit så mycket. Bara för att min mamma håller på att köpa julkläder till mig. Alltså julkläder till mig faktiskt. Nu faktiskt. För det börjar nu att närma sig jul faktiskt. Väldigt mycket faktiskt. Det som nu på onsdag nästa vecka så är det november redan. Och jag måste vara kommer kappen nu med julklapparna faktiskt. Så det är därför. Så att jag ska köpa det varannat, så ska jag också bo. Jag bor ju här, det gör jag ju såklart. Men det är bara att jag låter en annan sak. Jag har bestämt att jag låser dörren också med. Fast passa på så här på en gång. Det är jag som har bestämt det faktiskt. Men att det här är min lägenhet och jag bor här. Och jag bestämmer själv. För att jag inte sa det, men jag ska säga det här gången. Och det är därför jag har bestämt det. Men däremot så har jag inte bara det, så ska jag bo mer i Lerum än vanligt på Hilipena. Men jag var ändå här då för att göra saker. Och med på aktiviteter som personalen hittar på. Bland annat, och jag kommer också säga till mig att jag, men ikväll ska jag göra detta liksom. Eller idag ska jag göra det här liksom. Jag vet inte, jag som var här hemma liksom, i lägenheten som så här, typ sådär. Då säger jag det själv såklart, men då säger jag det till dem. Men de säger till mig kanske att nu vill vi åka iväg och göra någonting. Då säger de till mig och så är jag här. Men
Annars så är jag där faktiskt. Och kanske så blir jag hemhittad och köper julklappar och sånt. Och går tillbaka lite igen. Så är det. Så jag kommer på mer elever än vanligt på helgerna. Faktiskt, för det är min mamma och pappa bestämt. Eller mina föräldrar har bestämt det eller mer. Så det är därför. Och så har de skickat mejl om det till min personal. Så har Sara alkohol om det också. Det ser som att jag är mamma, men det är inte jag. Jag är mamma, nej. Eller det är inte jag, fast på låtsas säger jag det. Men inte på riktigt i verkligheten. Man kan tro det, men det är inte jag. På tal om ingenting, jag måste klippa mitt hår igen. Fast jag måste det. Innan jag säger någonting, jag måste gå till lite mer. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Innan det, måste jag bara gå ut snabbt och säga till personalen att jag ska göra falukorv i ugn, det ena. Och sen det andra är att vad ska jag säga? Det är för jag blackout här. Jo, det var det. Det var bara det jag skulle säga till dem. Vad det faktiskt. För jag kom klockan sen på dem. Jag säger det här nu. Det tar 24. Ja, typ. Det är 44 veckor. Så här, jag gör mat i kvart i fyra idag faktiskt. Så jag vill gå ut och säga det till dem om det. Kvart i fyra så gör vi min middagsmat. Tills dess så ska jag dansa faktiskt. Tills dess så kommer jag dansa. Gud. Vad rör det blir? Sorry. Hur såg matplanen ut? Va? Jag ska göra mat. Vad sa du? Jag ska göra mat. Okej. Det var sen. Det är falukorv i ugn. Vi ska göra falukorv. Ligger det framme allting eller? Det är inte fram om du vill. Det är min personal förresten, Mikael. Vad sa du? Jag gör vloggen nu igen. Okej, men vänta, pausa den lite sen då. Va? Jag måste ha kvar den. Nej, du ska göra korv i ugnen. Korv och senap, ost och så visade potatis. Men det står ju här förresten. Jag kan pausa, ska jag inte göra. Falukorv med pasta och sallad. Jag kommer ihåg när det var 44. Så här, ni gick inte fram sakerna, men vi gömmer alltid 44. Faktiskt. Det står fyra, men det stämmer inte. Så här, ibland gör vi fyra, men idag gör vi inte det. Idag gör vi kvart i fyra. Här öppnar dörren själv, säger jag. Jag ser folk om mig. Jag ser att vi är trötta snart. Jag måste ha kvar min vlogg faktiskt, annars går det inte. Men här, mamma har fått av den här faktiskt. Jag ska klippa mig till min tår igen, det ska jag göra. Och så är det faktiskt. Vi ska ju få planen. Okej, vi syns om 45 minuter. Yes, det gör vi. Där är han. Han slås efter mig. Eller så att de här gör det. Yes. Den är låst. Jag ska bara släcka lampan. Mikael sa till mig att vi syns om 45 minuter. Det var så faktiskt, vi skrev att det är kvart i fyra. Innan jag gör någonting måste jag gå till lite snabbt. Men jag är här, jag bor ju här. Men jag ska bara gå in till toaletten bara. Jag är här, jag ska bara gå in på toaletten som är precis här. Ni ser inte den, men den är här faktiskt. Ni kommer att höra mig faktiskt. Min laddare ligger på soffan redan. Jag ska bara gå in till toaletten så kommer jag. Jag skojar. Nej, nu måste jag gå till toaletten.
Nej här, jag kommer. Oh la la, jag ska öva mer. Med mig här heter den, jag tar bara bort den. Jag glömde en sak. Just det, när jag kom till att jag kom på en grej, jag lade visa förut. Jag ska visa det för en gång jag går in. Jag köpte Ipren och Alvedon till mig förut. För jag behöver det faktiskt. Ifall om jag behöver ta det igen. Den här fick jag ju förut idag av Julio. Om du minns det. Då det, jag köpte en vlogg då, men det gick inte. Nej, jag inte vlogg ändå, det gör inte jag, sa då. Och sen fick jag gå helt långt efter, så i den vloggen i alla fall. Men egentligen är det vloggförbjudet egentligen. Det lade du säga förut till er om det. Men nu till jag måste gå till rätt här. Jag kommer. Nu så. Förlåt. Nu så. Förlåt. Nu är jag trött igen. Nu gör jag ett nytt försök. Thank you.
här är min, det här är mitt fotbad som jag har varje måndag. Jag visade den sist, men jag kom på att den kom inte upp då, för det var inget jag kan se på, men hajar i alla fall. Nu så, nu går jag ut. Nu ska jag gå in i själva vardagsrummet faktiskt. Jag känner mig tryggast, så att säga. Ljud. Frågan är varför jag säljer telefonen. Ska jag säljer den där, eller ska jag säljer den där? Det gör inget om jag säljer den där. Nej, det gör inget. Alltså... Så eller? Ja, det räcker väl. Ja, det gör det. Haha, bara trycka att ta. Nej, det ska bra. Där är min spegel. Vad tyst. Man ser mig där borta. Det är min ryggsäck för sen. Jag ska bara ta upp mitt kaffetermos bara och så ska jag se det från där borta sen, tror jag. Faktiskt. Alltså avsluta här kanske. Det kanske är riktigt fint. Ja, men då gör jag. Jag avslutar min vlogg här sen efter jag har gjort det jag ska göra. Faktiskt. Där borta är min mikrovågsugn. Faktiskt. Men mig här är till den. Just det. Det är, jag har fått vikort ifrån Falköping. Det är min faster Anita och min farbror Leif faktiskt. Jag tror du säger det förut till det andra. Nu så. Det här ska vara kvar här. Min inneskor ska vara kvar här i. Men den ska ta upp däremot. Det ska ändå använda ändå. Allt jag ligger kan ligga kvar förutom så. Där är min kaffemugg, eller det är mycket en termos heter det. Kaffetermos. Jag har kaffe i den fortfarande.
Ursäkta, den här lös mitt hjärt. Förlåt. Bara fixa min smoothieflaska bara, för att jag, ja, jag behöver så göra det. Idag fick jag hjälp med frukosten, hela frukosten. Man bara, jag var tvungen att duscha i morse. Ja. Ja. Jag ser det slig. Vänta slig. Det var min älskling som skrev till mig. Men som sagt, jag planerar i alla fall, för den här vloggen är inte som jag sa, så jag nämnde den alldeles nyss. Om mig och pappa faktiskt att göra, för att det var ju tufft för oss. Mest mig egentligen var tufft. Men då är det så, då, men nu är det inte så längre. Och sen får jag också, inte bara det, nästan också sa det här, ja, min mormor och morfar faktiskt. Och sen efter det kom jag några dagar till också faktiskt, såklart, så jag brukar göra. Men jag kommer också nämna om lite mer om det vanliga såklart. Och lite om lite om Lasseberghagen, lite grann. Och sådär, så det finns ju en del utrymme för mer vlogga, tänker jag, så kan säga. Faktiskt. Men jag är glad att jag bor här, för jag har bott här i ett år nu. Snart två år snart, inte även snart. Nej, det ser jag när det är 10 december. Betalade jag. Om jag var gånger till dem också. Sen nu. Sen nu, inte säkert jag säger sen nu. Den 10, nu. Snart har Victoria bott i sin lägenhet i 2 år. Missade jag den här gången. Jag inte sa det, men nu var jag tvungen att säga den här gången. Men jag har bott här i 2 år faktiskt. Snart alltså, menar jag då. Faktiskt. Men som sagt, glömde jag prövna nu och ha den här låsen som en vlogg från mig och även mina personaler, men också min underbara älskling och min familj. Så jag skriver en härlig vlogg, eller den här härlig dag, menar jag. Jag ser alldeles till mat. Så ha en härlig dag nu. Nu ska jag bara sitta med mig och ta lugnt helt enkelt innan jag gör. Jag sitter alltså sen, tror jag. Inte nu, utan nu ska jag ta lugnt faktiskt. Det här är mina hörlurar. Jag och Ronna har samma faktiskt. Jag sitter alltså sen efter jag ätit faktiskt. För jag ska göra maten 3:45 och äta den sen. Efter det då ska jag faktiskt
dansa efter det faktiskt. Jag ska byta om sen. Jag ska inte ha det här på mig, jag har på mig nu. Det ska inte jag, utan jag ska ha mina danskläder på mig faktiskt. Så såg jag det. Men jag glömde planera i alla fall. Jag måste, så du ser mitt hår, så är det väldigt långt. Det växt verkligen. Jag behöver verkligen klippa mig så att jag slipper ha det här långa håret. För jag vill inte ha så här långt hår nu. Längre. Det räcker. Men det kommer jag göra. Det måste jag laga om i London. Eller i London menar jag. Vad säger jag? Jag vill inte ha London som jag är utan. Det är så fel. Jag vill egentligen inte ha London utan. Tänker jag när jag ska säga det här nu. Vad säger jag efter här? Vad är det jag ska säga? Vad var det? Nu kom på det. Tredje stället så var det. Faktiskt. Ja. Jag säger tredje stället. Jag vet inte om man säger ja. Kroatien menar jag. Alltså, Kroatien var det ju. Så här. Jag berättar lite mer om det faktiskt. Jag vill gå lite med Victoria. Jag ska berätta hur det var när hon var i Kroatien i förra året. Missa inte den här vloggen. Och ha den här så ses nästa vlogg. Men i och med det så passar jag på att säga då till er. Faktiskt. Den här vloggen är lite lång just nu. Men det gör inget. Men jag hoppas att ni förstår mig. Jag hoppas att ni tar till det här nu. Så jag har sagt nu. Så jag hoppas att det kommer gå i hela vägen. Faktiskt. Men det blev lite allvarligt i alla fall. Men jag kommer också däremot göra bättre vloggar. Självklart. Det lovar jag. Men som sagt. Glöm det planera. Och vi får väl vänta på. Vi får väl hålla tummarna. Att det kommer snart. Hoppas jag. För att vi måste fira jul tillsammans igen, som vanligt. Så att det är inte så långt kvar heller, så att vi måste ju verkligen köra igång med det nu. Men jag glömde för det i alla fall. Och han har låtsats en drag. Faktiskt. Som sagt, vi ses nästa drag i alla fall. Och glömde, och en annan sak. Jag måste göra något med det säger jag också. Men vi ses då. Tjena, jag ska se. Jag vill se. Jag ska se.